Fobals, jag heter Erik Haag. Ja, det är sant. Här kommer vi bjuda på lönfeta B-kändisar som är taskiga mot varandra för pengar. Precis som vanligt på Kanal 5 kan man säga. Är ni beredda? För här kommer de. B-kändisarna, roast på Bärspanelen. Och David Batra. Kul, tjena David, hej. André Wikström, roligt. Kolla Robin Paulsson, hej och kul. Måns Möller. Och kolla vad snygg. Petra Media, jättetjusig, tjena. Och kolla Mikael Segerström. Gud vad roligt, kom. Kom in här. Kolla, du fick sitta bredvid mig, Mikael. Vad kul. Ja, vad roligt. Ja, varsågod och sitt. Oj, oj, oj. Det här ser man att det kommer bli ett jävligt starkt program. Det ser ut som en skallgångskedja som ska ut och leta efter prinsessan Lilja. Ja, men det känns jätteroligt. Det är roligt att det är så många nya ansikten i roastpanelen ikväll. Särskilt festligt känns det för oss att ha en guldbaggevinnare, Mikael Segerström, här i Råsland. Men du fattar att du inte kommer att få några priser för det här, va? Ja, det kommer mer vara så här. Men varför ställer den där gamla fina skådespelaren upp i sån här kiss och bajs TV? Jag också. Ja. Men vi vet ju varför. Det är ju för pengarna. 5000 spänn. Det är ju... Är det så mycket? Ja, det är ju ett internetabonnemang för er på Boulevardteatern. Det kommer bli ett jävla lyft. Ja, ja, ja. Kul. Ja, det känns redan svinlyckat. Är ni beredda så ska ni få träffa kvällens huvudperson. Är ni beredda allihopa? Ja. Ska se att vi ska roasta en riktig renässansman ikväll. Han kan både inte sjunga och inte vara rolig. En stor applåd för Henrik Dorsin, tjock som ett svin, apornas bästa knullmaskin. Var är han? Där! Där är han! Där är han! Han kommer där! Ja, vad roligt! Gud, vad kul! Hej! Välkommen, roligt! Vad snygg du är! Visa dig! Visa dig! Vad mycket! Spännande! Varsågod! Vad roligt! Var köper man de där jättestora blommorna? Buttricks. Ja, kul. Bra gjort. Du har hajat upplägget det här med roast. Du fattar vad som, hur det kommer bli ikväll ungefär? Det är som ett här i ditt liv, fast snällare ungefär. Precis, precis. Ja, men jag tänker på riktigt att du behöver inte vara så orolig. För jag tänker folk vet inte riktigt vem du är. Du är inte så känd. Jag tänker att folk där hemma skiter lite i dig. Mm. Så jag tänker att du kan sitta här och se söt ut. Eller se ut sådär som du gör. Och så tänker jag att de i panelen kommer ge sig på varandra bara. Det är så det kommer funka, tror jag. Mm. Ja. Är ni beredda? Då sätter vi igång. Och vi ska börja med en roastare som man kan säga är från den uppåtgående solens rike. Här är han från Finland. Den närsynta bofinken Knut André Wikström! Jag vill ha finska applåder, inte sådana svenska. Trevligt att vara här. Henrik Dorsin är nära. Och Erik Haag, wow. Ooh, vilken öppning. Ja, var det verkligen publiken med dig där? Tack. Oj, oj, oj. De åt ur handen. Tack så mycket. Verkligen. Tack. Oj, oj, oj. Tack. Vad är det? Du ser ut som en cirkushund i frack. Tack. Vad har Henrik Schiffert lärt dig för nya trick? Ja, han lärt dig nya trick. Jag har lärt dig nya trick. Ja, han lät dig slicka dina kulor. Ja, han slickar dina kulor. Eller kan du slicka Schiffert skulor kanske? Ja, jag tror att du kan. Men här sitter i alla fall, det är så intressant, hela den här panelen. Jag tänker närmast på Robin Paulsson, va? Gillar ni hans program Robins? Ja, där. Jag tycker lika mycket om det programmet som ni. Men hur kan du ha ett eget tv-program? Har du sett dig själv när du intervjuar folk? Du ser ut som en sån dövstum pojke som ser en fitta för första gången. Det är ett obegripligt. Och dina öppningskämt, den här monologen som ska vara så rolig. Och sitter folk och skrattar åt det där. Är det fel på Skåne eller vad är det? Liksom det är... De människor som gillar din humor är liksom samma människor som lägger liksom 5 stjärnor på YouTube-klipp där en
hund jagar sin svans eller... Du ska inte hålla på med komik eller tv. Du ska jobba i ett stort tält där du inte alla gamla tanter att de kan gå igen. Måns Möller, nu ska vi se om Måns vet vad det här är. Lite charad där. Det här, okej, okay. Måns, vet du vad det här är? Nej, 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 ja, ja, nej, nej. Det är jag som tittar på Cirkus Möller. Det där lilla ja, ja, det var reklampaus. Och nu ska ni ut med turné med Cirkus Möller. Jag vet inte, hur fan ska ni fixa reklampausen? Du står satans dålig, Måns. Förlåt nu att jag är ärlig, men jag kommer från Finland, jag är här en dag. Jag kan lika bra säga det här. Det är inte som att, Måns ringer till någon och så får jag aldrig jobba mera. Det är så jävla undermåligt på något sätt, allt vad du gör. Jag menar, om du skulle leda en Haiti-gala så skulle de bli skyldiga pengar. Sen har vi Mikael Segerström, eller Svullom, som han hette när han levde. Synd det där med repe, vad tråkigt. Hallå, roast! Men Henrik Dorsin, det är därför vi är här, mina damer och herrar, den fantastiska Henrik Dorsin! Va? Man brukar ju säga så här att när svalor flyger lågt blir det regn, och när svalor flyger högt blir det solsken, och när Henrik Dorsin är med i en tidning är det nyhetstorka. För där sitter han nu som en fet naken katt. Han är rolig att titta på, men man vill inte röra honom. Eller jag vet inte, det är rätt beskrivning. Henrik Dorsin, han är rolig, fast han är privat också hela tiden på jobb. Han lägger aldrig av. Jag jobbar med honom i parlamentet, liksom innan inspelning och efter inspelning. Så det är hela tiden tjo och tjim och dans och show, hela tiden. Liksom. Man är lite utled på honom också. Han är irriterad, det ska sjungas glada visor. Hela tiden så här, show. Vi har slutat spela in, Henrik, kan du lägga av? Och det är hela tiden roliga visor. Jag lovar att om Henrik Dorsin skulle vara i koncentrationsläger, så skulle han vara den där jävla glada idioten som dansar och steppar på vägen till gaskammaren. Vi håller på nu. Hava, Nagila, Hava, Laheim. Så här. Och jag skulle vilja säga Henrik Dorsin att du är en fitta. Men det är du inte. Du är ett ollon. Jag skulle gärna på något sätt vilja demonstrera att du är ett ollon. Och jag tog med mig en liten sån här. För att på något sätt kunna få er bilden av vilket ollon du är. Följ med noga. Lala! Ledsen ollon. Glatt ollon. Men det finns en orsak, Henrik Dorsin, varför vi roastar dig ikväll. Och det finns en orsak till alla saker här i livet. Det finns till exempel en orsak till varför Måns Möller aldrig får vara med i Ladies Night. Det finns en orsak till varför Robin Paulsons första sexupplevelse var med en äldre herre. Det finns en orsak till varför David Batra endast får vara på bärs när det filmas in. Det finns en orsak till varför Petra Mede har sex bakom soptunnor. Det finns en orsak till varför Mikael Segerström står bakom soptunnor. Men framförallt finns det en orsak varför vi roastar dig, Henrik Dorsin, här ikväll. Det är för att du är så jävla begåvad och vi alla vill jobba med dig. Så fortsätt vara jävla begåvad och rolig. Love you, man. Tack för att jag fick roasta dig.
Du kan behålla den. Nu vet jag att det är ganska många hårdrockare som sitter där hemma och tänker, nu måste det väl ändå vara dags för Ronnie James Dio. Och det är det, här kommer han! The Holy Diver! Oj, oj, oj. Trevligt att vara här och med det här gänget. David, du och jag umgås ju en del även privat. Och jag tycker kanske bara att du tjatar lite om skatan, skatan, skatan. Jag orkar inte höra mer om din fru. Robin Paulsson är ju här ikväll också. Och Robin har ju haft sin egen talkshow i Sveriges Television. Och Robin är faktiskt ganska unik. Han är nämligen den enda mannen som har haft en talkshow i Rikstelevision. Och alla som har tittat har ändå bara trott att det är någon slags förlängning av Sydnytt. Och Robin, han tror nog, kan jag gissa, att han är känd nu i hela Sverige. Han är så nojig hela tiden. Han ska säga där bakom, vad ska de säga? Ingenting, de vet inte vem du är. Nej, men här går du och tänker Robin att ja, men jag har kommit upp till Stockholm. Här är jag kanske lite känd. Men det är du inte, vet du. Nej, det är inte det. Göteborg då? Nej, nej, det hjälper inte. Du går på avenyn upp och ner. Det, nej, nej, nej. Men i Malmö tänker man, där är du känd. Men det är du inte alltså. Nej, det är du inte. Men på Möllan då? Nej, nej, inte på Möllan. Eller jo, det finns en liten gata där precis i början av Möllan. Bergspränga gränd. Alltså inte på hela den gatan, men på nummer 5 där du bor. Din sambo där, Lena, hon vet väl att du håller på lite med tv. Henrik Dorsin, det är ändå dig allt det här handlar om. Och Henrik Dorsin, många säger ju att du ser äldre ut än du är. Men det tycker inte jag. För du är född, gillar jag. Eller gissar jag, någon gång i mellankrigstiden. Och det ser du verkligen ut för. Henrik, du är ju till allas förvåning gift. Och visst, ett tvångsgifte i härlig 1800-talsstil. Kvinnan heter Hanna och hon är en riktig sonkvinna. Rund och skär och förhoppningsvis helt blind. Henrik, du har också förökat dig. Det kan ingen hindra dig att göra. Tänk när din lille son snart börjar prata och tittar upp på dig och säger sitt allra första ord. Farfar! Alltså du och glans på riktigt, Henrik Dorsin. Hur kan ni få ligga? Jag får inte ligga. Hur är det möjligt? Nej men på riktigt, jag håller mig vaken flera nätter. Alltså, vad är det ni sitter på för jävla fideikommiss som kommer att falla ut? Har ni aktier? Har ni hittat på? Är ni uppfinnare? Har ni förstahandskontrakt på Östermalm? Kan du berätta det någon gång? Inte nu, men om ett tag. Cecilia Frode, må hon vila i frid. Hon sa... Hon sa när hon var här förra året och gjorde en riktigt lyckad roast. Vi skrattar egentligen bara alla av nervositet. Och det är ett tecken på att vi mår dåligt och egentligen vill fly rummet. Men när jag såg dig, Henrik, och sin uppträda, då ville inte jag fly rummet. Jag ville döda Henrik. Henrik, jag tror ändå att du har missförstått lite det här med att kvinnor gillar äldre män. Jag menar, okej, George Clooney. Vältränad, brunögd man i 45-årsåldern med de gråa tinningarnas charm. Henrik Dorsin, skallig, dreglande, plufsig man i 30-årsåldern. Utan tinningar och utan charm. Henrik, du måste förstå att du är skallig, fet och skär. Och ser ut som du vore 90 år. Det är inte underligt att folk skrattar när du står på scen. Det är ingen bedrift. Den dagen, Henrik Dorsin, du går upp på scen och ingen skrattar, då har du vunnit min respekt. Efter pausen fortsätter rosten av Henrik Dorsin med bland annat Måns Möller i talarstolen. Henrik som var med i Göta Kanal 2. Men ansågs inte rolig nog att vara med i Göta Kanal 3. Välkomna tillbaka till Berns och kvällens roast av Henrik Dorsin. Kul, nu är det dags för en premiär för en kille som inte varit med och roastat förut. På vägen hit ner så stannade han på Kulturarbetarförmedlingen och sa att de kunde stoppa sina stämplingspengar i arslet. För nu vänder det, för nu ska han vara med på någon slags ungdoms-tv på Kanal 5. Här är Mikael Segerström! Tack så
Ja, herregud. Ja, det är fantastiskt att man får vara här bland alla dessa komiker. Ja, ni har bett mig komma hit för att tala om kålrotens historia. Kålrotens historia i det europeiska kulturlandskapet. Och... Fan vad gammal jag är. Jo, här har vi alltså en kålrot. Det är den roligaste rotfrukt som finns. Som ni ser här så är blasten avhuggen. Det är för att blasten inte har någon humorvärde alls. Den är tråkig, intetsägande, plump. Nu råkar jag ha ytterligare en defekt förutom att jag är fet och gammal. Jag är ansiktsblind. Jag känner inte igen folk. Jag kan inte skilja på Henrik Schyffert och Bert Karlsson. Jag kan inte höra någon skillnad heller. Tyvärr. Så därför fick jag ett litet tips här ute. Så sa de så här: det som är svart är David Batra. Och det som är jättevitt, det är Henrik Dorsin. Resten kan du skita i. Så därför så vänder jag mig nu till David Batra. Svart, svart, svart. Där. Ja, ja just det. Det ser jag. Jag förstår att du tycker det är jättejobbigt att de skämtar om att du är mörk. Nej. Det ska man inte göra. Nej. Jag fick redan på 60-talet lära mig att man fick inte säga neger. Du är ingen neger. Nej. David Batra. Nej, jag vet. Nej. Alla människor är lika mycket värda. Ja. Alltså, din intelligens kan vara överlägsen. Din intelligens kan vara överlägsen vilken överlägsen intelligens som helst som är överlägsen. Du skulle kunna vara en svensk Idi Amin. Om du bara fick chansen. Ja, visst. Men det får du ju inte. Därför att du är neger. Och nu är vi inne på kvällens huvudperson. Henrik Dorsin. Kära Henrik. Du är det roligaste som har hänt det här landet sen Karl XII blev skjuten i Halden i Norge 1718. Och det var ju ändå i Norge. Så du är faktiskt det roligaste som har hänt det här landet sen Gustav Vasa högg huvudet av dalkarna 1531. Ja, jag ser att du ler lite. Du ler lite generat, Henrik. Den första som började odla kålrötter i Katowice hette Piotr Dorsinsk. Helt enkelt din anfader, Henrik. Och som av en lycklig slump har jag lyckats få tag i en byst på denna Piotr Dorsinski som jag gärna vill överlämna till dig, Henrik, för utomordentlig duktighetsgrad i humorns tjänst. Varsågod. Mikael Segerström!
Nu Henrik, så skulle vi vilja få visa lite film för dig som vi har fått in från det som vi vet är din största idol. Den filmen kommer komma här, kolla. Hej Henrik, jag är Pavel Rammels ande. Pavel har bett mig att läsa upp ett meddelande från andra sidan. Henrik, bara för att du försöker rimma, har dåliga tänder och ser ut som ett ollon, betyder det inte att du är som jag. Av allt jag har gjort i mitt liv är det bara en sak jag ångrar. Jag ångrar att jag gav dig karamell och diktstipendiet. Det blev fel, men det var bara för att jag käkade så starka mediciner. Jag trodde att jag gav det till Petter. Där var du en kille som kan rimma. Nåväl, jag hoppas att jag har klarat upp ett och annat i och med detta. Hoppas verkligen att vi ses mycket, mycket snart. Sklipp upp, hej då. Kul. Nu går vi vidare här på Roast & Bash. Jag säger bara, hoppas ni har tagit er Afrikasprutor. Här är David Batra! Okej, Stockholm! Ja, bra då, riktigt. Yes, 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 yes! Vilken fest! Vilken fest! Först tänkte jag att det är lite läskigt att man kommer så långt in i roasten. Tänk om de är trötta, men så känner man att Mikael Segerström, han bara värmer upp dem. Eldamassorna! En kolro till. Shit, alltså, vad är det för jävla rövgäng man har hamnat i? Petra Medel står här, man tänker bara Cecilia Frode, kom tillbaka, kom tillbaka. Det senaste vi såg Måns Möller göra var ju det här Cirkus Möller. Någon som har sett det? Ja, det var ju för dem som tyckte att Stefan och Christer var lite för svårt. Lite för svårt. Ja, hatten av, hatten av. Faktum är att det blev en jättesuccé i Cirkus Möller. Alltså det var ju för fan 80% tittning i åldersgruppen 1-4 år i och för sig. Och Mikael, som sagt, det är underbart att se dig här igen. Du slog ju igenom på 70-talet, kurs med Kurt och allt. 60-talet, ja. Och sen tog du en kort timeout i 48 år. Men nu är du tillbaka ur jordhålan igen och man har dammat av dig. Och det är en vinst för oss alla, för det är ingen a-kassa för dig idag. Vinst för hela samhället, Stockholm. Hela samhället. Det är värt en applåd. Hela samhället. Men det är ju faktiskt alltså, geniet bakom Grotesco, eller hur, som det ska handla om ikväll. Tyvärr kunde inte Micke Lindgren komma. men vi har hans vikarie här. Grotesco kommer ju tillbaka, eller hur? Ja. Ja, det är någonting som folk har väntat på. Och när jag säger folk, då menar jag fyra alkoholiserade överliggare i Uppsala. Vad skönt att du tyckte det var kul i alla fall. Det var ju alltid något. Nej, det som kanske inte alla vet, att Henrik Dorsin är ju brorsa till elit, alltså landslagsfotbollsspelaren Mikael Dorsin. Ja, ja, det är värt en applåd. Det är det. Och det var ju vilka killar. Fattar vilka jävla talanger alltså. De växte upp där i höghusen på Lidingö och alla grannarna, de såg ju de här killarna. Ute på gården, de såg ju. Det är ju två supertalanger. De visste med en gång han kommer bli fotbollsspelare, han kommer bli showman. Den här Micke, han är ute och spelar boll på gården hela dagarna, Mikael Dorsin. Och Henrik, han står och visar kuken för ungarna. Man såg det. Sen är det ju tyvärr det att ändra, egentligen Henrik har lyckats med den här jävla tingeling-hitten. Så att vi står och roastar ett one hit wonder. Alltså, vi hade fan kunnat ta hit Anki Bagger istället. Alltså. Så är det. Hon har mindre bröst, ja, det är sant. Det är sant. Och det är ju så att Henrik tillhör den här kategorin komiker som folk alltid säger. Jag skrattar bara jag ser honom. Eller hur? Jag skrattar bara jag ser honom, säger de. Och så att det är ju egentligen, alltså det enda du har att tacka din talang för, det är ju, eller din framgång för, det är ju faktiskt dina fosterskador. Nej, men faktiskt, det är ju inte Henrik vi ska hylla. Det är ju hans mamma som inte kunde hålla sig från spriten när hon var gravid. Det är ju henne vi ska
ska hylla Stockholm. Nej, men det är ju faktiskt så att helt nyfödda spädbarn, ja, men de är ju inte så söta i början. De är skalliga och lite förvridna. Och så sen blir de ju sötare. Men det fick aldrig Henriks föräldrar uppleva. Vi ska faktiskt avsluta. Och jag vill säga att avsluta med att faktiskt hylla Henrik. Du är ju en tidlös komiker. Alltså, jämfört med oss här, du hade ju kunnat gå hem på 30-talet, på 40-talet. Ja, men det hur? Han hade för fan kunnat kliva rakt in på Hitlers partidagar i Nürnberg. Han hade inte behövt ändra en enda rad. Liksom. Hitler bara, jag skrattar bara, jag ser honom. Tack Henrik, du är fantastisk. Tack. David Batra! Ja, det är många som inte vågar ställa upp i det här programmet när vi frågar. Alltså komiker som tänker att de vill inte vara med på Rose på Berns för att de är rädda för att de inte kommer vara roliga. Och det måste man ju liksom kunna haja. Nästa kille, han ställde upp direkt trots att han vet att han inte kommer vara rolig. Här är Måns Möller! Tack Erik Hård! Hallå Berns, är ni kvar? Tack Erik Hård! Ja, kul att äntligen få vara med i Rose på Berns. Du och Schyffert har verkligen rört om i den svenska tv-grytan. Jag vill verkligen, ja, ni är som supergruppen Wham alltså, verkligen. Du är som Andrew Ridgely som mimade det han blev tillsagd och helt saknar egen talang. Det är det. Och Schyffert han är lite mer som George Michael, sex- och drogmissbrukare, och han har ju åldrats något fruktansvärt de sista åren. Mm, tack. Det här har jag laddat för. För Robin hoppade av grillad när vi skulle vara i samma program. Så nu jävlar Robin. Din fitta. Du verkar väldigt lugn och trygg i tv-rutan. Och det beror på att du har mycket trygghet i ditt liv. Jo men det är sant. Du bor ju med en kvinna du älskar. Din mamma hemma i Åkarp. Och det är bra. Jo men du är alltid där när man ringer. Kärlek, närhet och sex är viktigt för att man ska må bra. Ja. Nej, men Albert, det här snacket att sexlivet blir lidande bara för att man bor hemma, det är bara skitsnack. Din mamma vet precis hur du vill ha det, Robin. Jag ser att du blir ledsen, men bit ihop, som din mamma brukar säga. Nej, förlåt. Det där var över gränsen. Där var över gränsen. Du får gärna ge mig fingret. Som din mamma brukar säga. Henrik Dorsin. Den är fantastiska komiker. Henrik som var med i Göta kanal 2. Men ansågs inte rolig nog att vara med i Göta kanal 3. Och jag tycker det är en skam, för det kan jag ärligt säga Henrik. Göta kanal 2, det var det absolut bästa du har gjort. Det får jag säga. Nej men vad ska man säga till den här glada, tjocka, lättretarderade killen vars tänder ligger i skilsmässan? Vad ska man säga, Ben? Ja. Jag tycker det är svårt. Du är ju världens mest lillgamla person. Att roasta Henrik, förstår ni hur avigt det är överhuvudtaget att roasta Henrik Dorsin? Det är alldeles för modernt för dig. Eller hur? Det är för helvete som att be Mikael Segerström att spela Counter-Strike. Alltså det är ett dataspel. Nej men alltså Henrik är så lillgammal. När vi andra grabbar låg i våra små pojkrum och tittade på bilder från Okej på Samantha Fox, då låg Henrik i sin grosshandlarvilla på Lidingö med pojkstånd onanerade till nakenbilder av Pove Ramel. Alltså det är... Det är alldeles för modernt att göra det här i roast-form. Så därför så tänker jag göra i kuplett-form. Är ni med på det, Berns? Ja! Han älskar gamla grejer och sjunger kuplett. Du borde insett att någonting är snett. Du gillar bara gammalt
är humorarkeolog. Det är blivit en drog att vara analog. Det finns ju en anledning att genren dog. Kupletten har själv dött, nu får det vara nog. Du har Sveriges äldsta och suraste skämt. Nu ska vi vara snälla. Punchvisor späck som en jävla student. Nu ska vi vara snälla. Att älska det döda är nekrofili. Nu ska vi vara snälla. Man kan ju tycka vad man vill om det här programmet och om de som är med och sådär. Men nu kommer det komma ett riktigt tv-proffs. Det kan fan ingen tjafsa med. Ingen är bättre än han på att sitta och låtsas skratta när en massa komiker är roliga i hans program. Nu vänder vi på det och nu är det istället en massa komiker som ska sitta och låtsas skratta åt honom. Här är han, Robin Paulsson! Innan jag börjar så vill jag bara säga det att jag förstår faktiskt inte riktigt det här konceptet med roast faktiskt. Jag ringde faktiskt till Schiffert och sa det att jag vill inte stå här och vara taskig mot folk som jag beundrar. Och då sa han att jag vet, det är därför jag har lagt det med Henrik Dorsin. Min kompis David Batra är här, Sveriges mest kända indier. Varje gång han syns på tv så blir 100 000 svenskar lösa i magen. David Batra är ju gift med en moderat, kan inte alla veta om. Och det märks, varje kväll säger hon åt honom att satsa på sig själv. Monty här. Jag var faktiskt lite orolig att inte du skulle få några skratt idag. Jag menar, Steven Simmons är inte här. Han är tydligen i Åkarp idag. Och Petra Meide, du har haft en fantastisk karriär, programledare för Melodifestivalen. Det gjordes faktiskt en undersökning om hur Petra skötte sig som programledare för Melodifestivalen. Och 53% tyckte att hon skötte sig bra. Resten hade fortfarande ljudet på. Och slutligen då, Henrik Dorsin. Visste ni att all spam-mail i hela världen egentligen enbart är riktat till Henrik? Skallig, check. Överviktig, check. Liten penis, absolut check. Och nu när Henrik är känd så ringer ju folk som aldrig har hört av sig innan. Alltså gamla klasskamrater och gamla arbetskamrater. Och alla säger samma sak. Du, jag såg Göta Kanal 2, du skyllde mig 80 spänn. Jag vill inte säga att Henrik ser gammal ut, men förra gången han åkte buss så ställde sig Nils Petter Sundgren upp och gav honom sin plats. Men han har talat, Henrik. Du vet att jag gillar dig. Du är en fantastisk komiker och skådespelare som går din egen väg. Du är verkligen originell och jag gillar dig. Tack för att jag fick komma hit och lycka till i framtiden. Tack. Efter pausen visar Henrik Dorsin var skåpet ska stå. Som konferensier här får han leda roastens petting. Trots att hans komiska talang är mycket svag. Så om er person blir min konklusion. Ni är en fitta, herr Haag. Välkomna tillbaka till Berns och kvällens roast av Henrik Dorsin. Ja, nu ska vi lämna över ordet till PROs ungdomsavdelning. Det är Henrik Dorsin som ska få visa sig på styva linan när han ger svar på tal. Och jag vill bara säga att om det här blir en sån här superhit som Tingeling, då äger Bromma Mamma 50% av rättigheterna. Och om det är så att det bara blir massa tjafs med ryssarna, så då är du själv. Här är han, Henrik Dorsin!
Ja, jag tackar Glada Hudik-teatern för den här lilla pjäsen som vi har fått se. Det är roligt att ni fortfarande kämpar på. Att ni verkligen försöker göra något utav svensk humor. Alltså förnya den och hitta nya vägar. Skapa nya intryck och uttryck. Nåja. Måns Möller. Mm. Hej. Hej. Blir det någon ny säsong av Psykos Möller? Nej, jag bara skojar. Jag har blivit väldigt mycket, de hoppar ju på mig väldigt mycket för mitt utseende då naturligtvis. Det hade jag räknat med, men det här med kuplett, det var helt främmande för mig. Jag förstår inte hur man kan vara upprörd. Eller att det på något sätt är provocerande när kuplett är det nya. Det är 2010. Och jag vet inte hur jag ska svara på de här påhoppen. Liksom din jätte, det var jättefina rim. Det var jättefina rim. Alltså det hängde inte ihop, men det rimmade. Liksom, och det var jättebra. Men jag står fortfarande och suger lite på hur ska jag bemöta den här kritiken. Ja, kanske så här. Att stå rakt upp och ner och blott prata, det är inte alls mitt sätt. Men här är man persona non grata om man framför en kuplett. Med mitt sirliga salt vill jag stänka, och för att ni ska förstå, min kuplettkonst måste jag sänka ner till eran nivå. Det kommer mer. Programmet leds utav en flottig föredetting. Ja, man får hoppas att han inte har någon lön. Han får leda er panel av ett enda litet skäl, att han på släktmiddagar suger Schyfferts kön. Som konferensier här får han leda roastens petting, trots att hans komiska talang är mycket svag. Så om er person blir min konklusion, ni är en fitta, herr Haag. Vi har Måns Möller här, du vet du borde skämmas, ty du är ståuppbranschens egen Skarabert. Medan vi andra nästan jämt vill förfina våra skämt, du nöjer dig med bilder på din stjärt. Men du är noggrann när fakturorna ska lämnas, och till och med på dina punchlines har du spons. Allt du tar i blir skit, du luktar gummi och sprit, du är en fitta, herr Måns. Robin Paulsson, humor Sveriges störste streber, ja, han som skriver sina vitsar i Excel. Du vill vara Letterman, men se, du är inte han. Du är mer en mix av Möller och Timmel. Du är för ung för referensen Agneta Dreber. Det är bra. Du är nyss fyllt 9, så det har förbryllat oss att din haka har hår. Men först nu jag förstår, du är en fitta, förstås. Vi får inte glömma roastens finska pinne, det roligaste Finland skakat fram. Det är ungefär som vi sagt till Finland: här får ni vår största komiker och skickar Peder Lam. För det enda som du är här är en finne som ibland drar halvbra skämt om datt och ditt. Där i din karriär, det är det enda du är, och en fitta.
That's it. Vi har en bonusgäst, en B-skådis från Skurup. Lika gammal som Måns Möllers material. En rödvinskommunist som vid minsta pengabrist byter Brecht och Lenin mot Göta kanal. Och när din polare ska roastas ställer du upp, trots allt broderskap och medmänsklighetsprat. Allt för ett lönsamt kontrakt. Vad skulle Stalin ha sagt? Du är en fitta, kamrat. Det stora huvudet där, det heter Petra Mede. Inte lika mycket människa som röst. Ja, som du håller på är det lätt att du framstår som en vildvittra fast utan några bröst. Du har varit singel i ditt livs vartenda skede, så på ett sexliv har du således gått bet. Så all kvoteringskritik blir för ospecifik. Har du en fitta? Vem vet? Så har vi då panelens umpa-lumpa. För David Batra vill jag dock höja min lans. För när jag ser din nuna ful, tänker jag, nu blir det kul. För då vet jag att snart kommer Johan Glans. Om Glans i Oscarsgalan är du bolibompa. Men som hans straight man kan du alltid ta dig fram. Du får slicka hans hål, så på ditt modersmål. Du är en fitta, nam nam. En jätteapplåd för slickforskaren Claes Malmberg!